Välkomna till nyheter på lätt svenska. Här kan ni träna på hörförståelse, på nyheter upplästa med tydlig och långsam röst och få hjälp med bilder för att förstå nyheterna bättre. Glöm inte att sätta på undertexter på svenska eller på ditt hemspråk. Vår första nyhet. Många vill hjälpa Sverige om det blir krig. Många människor i Sverige uttrycker en vilja att hjälpa till om landet skulle hamna i krig. Det betyder att de vill hjälpa sitt land om det blir krig. En ny undersökning genomförd av Försvarsmakten, alltså militären i Sverige, visar att 81% av de tillfrågade säger att de vill hjälpa, att de vill bidra på något sätt. De flesta som deltog i undersökningen är dock inte intresserade av att kriga med vapen. Endast 25% säger att de är villiga att göra det. Alltså att kriga med vapen. Även om det skulle innebära att de riskerar livet. Sveriges politiker har beslutat att alla personer mellan 16 och 70 år ska vara beredda att hjälpa till om det blir krig. Det gäller alla som bor i landet. Vid ett eventuellt krig skulle inte alla bli soldater. Det finns många olika sätt att bidra. Exempelvis genom att arbeta inom sjukvården, köra buss eller utföra andra nödvändiga uppgifter för att samhället ska fungera. Till exempel gjorde jag lumpen eller militärtjänsten som brandman, så det betyder att om det blir krig, då blir jag inkallad och ska hjälpa till att släcka bränder om det blir krig. Nästa nyhet. En person är smittad av Mpox i Sverige. Mpox är en ny smittsam sjukdom. Viruset Mpox sprider sig i vissa afrikanska länder och experter har tidigare varnat för att det kan spridas till andra delar av världen. Nu har det bekräftats att en person i Sverige har smittats av viruset. Personen har nyligen, alltså precis ganska kort tid sedan, varit i ett afrikanskt land där Mpox sprider sig, enligt svenska myndigheter. Personen har fått vård i Stockholm och den har fått instruktioner om hur man undviker eller förhindrar att smitta andra. Enligt experter från Folkhälsomyndigheten är risken för att smittan sprider sig ytterligare i Sverige just nu, den är väldigt låg. Alltså risken för att det ska smitta fler är just nu låg. Sverige har tillgång till vaccin och mediciner mot viruset, säger ministern Jakob Forssmed till nyhetsbyrån TT. Symptom på Mpox inkluderar feber och stora utslag på kroppen som ni kan se här. Och även om sjukdomen oftast går över efter en tid kan det i vissa fall bli allvarlig och till och med kan sjukdomen bli livshotande. Det är en allvarlig situation, men risken för att smittan sprider sig i Sverige är låg. Vårdpersonalen är väl förberedda, säger Jakob.
För närvarande är det inte förbjudet att resa till länder där smittan sprider sig. Men detta kan snabbt ändras om situationen kräver det, enligt Forssmed. Vi går vidare till vår andra nyhet. Gängen hittar unga på internet. Gängen rekryterar unga personer på internet. Flera svenska ungdomar är misstänkta för allvarliga brott i både Sverige och Danmark, inklusive sprängningar och skjutningar som inträffat nyligen. Ungdomarna utför dessa brott åt olika kriminella gäng. Tidigare brukade gängen rekrytera unga genom att mötas på olika platser i verkligheten, men nu hittar de gängkriminella hittar de flesta unga via internet, enligt polisen Johan Olsson. Gängen erbjuder ofta pengar till ungdomarna i utbyte mot att de utför brott. Gängen når nu många fler ungdomar genom att använda sig av chattplattformar på internet. Det är något nytt för oss, säger Jonathan Olsson. Sveriges justitieminister Gunnar Strömmer ska nu resa till Danmark för att diskutera gängbrottsligheten med de danska politikerna. Dessutom kommer flera svenska poliser att finnas på tåg och bussar som går från Sverige till Danmark. Senast i onsdags blev en ung svensk man gripen i Köpenhamn med handgranater i sin ägo. Ni vet, en handgranat, det är som en liten bomb. Man drar loss sprinten och sen kastar man handgranaten. Flera andra svenskar sitter sedan tidigare i fängelse i Danmark, misstänkta för allvarliga brott. Och nu är det så att straffen är mycket, mycket hårdare i Danmark än i Sverige. I Sverige har vi milda straff och det är något, enligt mig, som vi bör ändra på. Vi borde ha mycket tuffare straff, och i Danmark är det så. Där har man längre fängelsestraff. Vi går vidare till sista nyheten. Den handlar om hög arbetslöshet i Sverige. Arbetslösheten i Sverige är nu den högsta nivån på 10 år, om man inte räknar perioden under coronapandemin. Mer än 8% av befolkningen i Sverige har inget jobb. Så här hög brukar arbetslösheten vara när det råder eller när det är en ekonomisk kris, säger Johan Persson från regeringen. Endast 3 andra EU-länder har högre arbetslöshet än Sverige. Samtidigt säger experter att Sveriges ekonomi är på väg att förbättras. Den blir bättre och bättre. Låneräntan kommer att sänkas både i år och nästa år, vilket kan göra det något lättare, alltså det blir lite lättare att få jobb, enligt Johan Persson. Men trots detta, trots de här räntesänkningarna och att ekonomin börjar bli bättre, så förväntar sig regeringen att arbetslösheten kommer att stanna kvar, fortsätta vara hög även nästa år, 2025. Den högsta arbetslösheten finns bland personer födda utomlands, där över 16% saknar arbete. Hur ska fler få arbete? Johan Persson pekar på 3 åtgärder. Nummer 1. Folk måste lära sig svenska. Nummer 2. Arbetslösa behöver söka olika typer av jobb.
Och nummer 3. Människor måste vara villiga att flytta för att få arbete. Vad tycker ni om de här siffrorna, om statistiken? Vad tycker ni om Johans 3 åtgärder? Skriv gärna. Det här var allt för nyheter på lätt svenska. Ha en bra dag. Vi ses i nästa sändning.